framtiden är så smurfig. Ja. Ja, så där är du, lillsmurfen. Och jag som letat överallt, förstår du? Jag drömde just om framtiden, förstår du, smurfan. Det fanns smurfovision och smurfotorer och smurfmobiler. Dröm, smurfen. Håller på smurfar om. Fixa smurfen har uppfunnit en honungsmaskin. Kom och smurfa oss med den. Vi måste pröva den, förstår du? Ja, okej då. Men jag lovar att uppfinningen i min dröm var bättre. Fixa smurfen, din honungsmaskin funkar perfekt. Tack, muskelsmurfen. Som jag brukar säga, kreativt tänkande för oss samman. Jag känner på mig att de där små blå äcklen finns någonstans här, Asrael. Aha, hör du, Asrael? Nej! Efter dem, Asrael! Följ mig! Gargamel! Gargamel! Fortare, muskelsmurfen! Skynda dig, Asrael! Nu har vi dem äntligen! Han kommer i fatt oss! Den här gången kommer de in där! Åh, oh, se upp, fixa smurfen! Håll igen! Åh, nej! Nu får vi ingen honung till frukost imorgon. Muskelsmurfen och jag reparerar honungsmaskinen! Och ni andra letar reda på ett nytt honungsträd. Nu tog du orden i munnen på mig som vanligt. Smurfan och drömsmurfen går däråt. Klunsmurfen och jag går till här hållet. Och när ni kommer tillbaka har vi fixat honungsmaskinen. Och kolla vad de där små äcklen gjorde på mig. Och vad håller du på med, din idiotiska hårboll? För tusan, vad är det nu då? Försvinn! Om du inte släpper in mig kommer du få ångra dig hela ditt långa elaka liv. Jo, det är klart, om du säger det så alltså, jag förmodar att... Hörde jag ses? Och vem är du? Jag heter Esmeralda, förstår du? Och jag tänker nu spå din framtid. Är du en sån där spåkärring? Jag tror inte på sån här där dum... Hörru, låt mig få visa dig. Se mig nu din hand. Åh, du har inte tvättat händerna på veckor. Åh, jag ser också att en svart katt kommer att korsa din väg. En svart katt? Herregud, det finns inte en svart katt på 10 mils avstånd. Ja, hur som helst ser din framtid ut så i alla fall. Om jag ser att en svart katt kommer att korsa din väg, så blir det så också. Åh, en svart katt! Det är ju möjligt att du bara hade tur, så jag... Fler bevis måste jag få. Tror du ändå inte? Haha, vad då så? Jag ska läsa bulorna på ditt huvud. Gör du det också? Vad står det på den stora bulan här? Ja, i den här kan jag läsa... Aj, aj! Det verkar som om ett fruktansvärt oväder är på väg hitåt. Ett oväder? Ha! Tror du jag är någon idiot? Himlen är molnfri! Hur som helst, ett oväder är på väg hitåt. Snack! Det kommer inte att regna på veckor! Förstår du? Tror du mig nu då? Eller ska jag gå och spå någon annans framtid istället? Nej, vänta! En fråga har jag om min framtid, förstår du? Då så! Och vad är det du vill veta för något? Frågan är så här... Kommer jag någonsin att kunna fånga de där äckliga smurfarna? Smurfarna? Ja, så jo, naturligtvis, smurfarna! Ja, du kommer fånga alla smurfar du önskar. Men bara om du lägger en säck med guld i en ek som är ihålig med fläckar på. Ek med fläckar på? En säck med guld? Men jag har ju ingen säck med guld. Jaså, det var ju synd. Men du ska ju föreställa trollkar, så du kan ju trolla fram lite guld. Ta-ta! Vänta! Jo, herregud, om jag kunde få fram en säck med guld. Var är eken med fläckar på som du pratar om? Jag spår att du kommer att hitta den. Esmeralda hade ju rätt, Asrael. Jag kan göra guld. Fast det är inte värt mycket. Nej! Det
den här säcken bluffguld kommer göra att jag fångar alla smurfar jag kan äta. Och vad jag längtar efter att få sätta tänderna i de där små blå delikatesserna. Jag tror nog inte Gargamel kommer ha några problem att hitta eken med fläckar på. Jo, fröken, eken är färdigmålad nu. Utmärkt, hörru du. Utmärkt! Vi återvänder senare och hämtar vårt guld. Titta, smurfan, en ek med fläckar på. Och jag har aldrig sett en ek med fläckar på förut. Undrar om det är fläckar inuti också. Den är din Asrael, precis som hon förutspådde, en ek med fläckar på. Jesus Gargamel! Fort, smurfan, in och göm dig. Jag proppar in dem i hålet så får vi se om jag får några smurfar. Spring, drömsmurfen! Hallå där, smurfar! Fånga dem! Jag trodde inte hennes spådomar skulle gå i uppfyllelse så fort! Jag börjar bli orolig. De borde varit tillbaka för länge sen, hörni. Det är nog bäst vi berättar för gammelsmurfen. Vad är det ni ska berätta för något? Gammelsmurfen! Gargamel försöker fånga oss! Det var knappt vi kom undan! Och honungsmaskinen kraschade! Och smurfan och drömsmurfen gick för att leta efter ett nytt honungsträ, men de kom aldrig tillbaka! Nej, de har varit borta för det! Lugna er, små smurfar! Vi ska söka igenom hela skogen tills vi hittar dem. Jag har aldrig sett fläckar på ett träd, gammelsmurfen! Det här är mycket märkligt. Gammelsmurfen! Vad är det här, gammelsmurfen? Nej, men det är ju ett spåkort. Det används av spågummor för att spå framtiden. Det kan bara betyda en sak. En spåkärring måste ha något att göra med det målade trädet. Då kanske hon också har något att göra med att smurfan och drömsmurfen är borta. Just det. Kom, små smurfar, vi måste hitta henne omedelbart. Den där idioten Gargamel gick på hela historien. Ja, det gjorde han. Fast det är klart. Det var inte så svårt att göra en idiot av ett tokhuvud. Han lurat oss. Det är bara målade stenar. Hur vågar den där stora idioten lura mig så här? Kom nu, min vän. Nu ska vi återvända till lägret och där ska vi planera vår hämnd. Tror du smurfan och drömsmurfen är här, gammelsmurfen? Ja, vi får se. Var tysta nu och håll tätt ihop. Spågumman tycks inte vara hemma. Undrar vad det här är för något. En monster! Göm er! Jösses, gammelsmurfen, vad är det där för något? Det är bara ett av spågummans många tricks. Inget annat än ett lakan fäst i silkestråden. Vad har hon det till, gammelsmurfen? Det är något som spågummor använder för att lura folk med. Hjälp! Du behöver inte vara så rädd, klunsmurfen. Det är ju bara ett sånt där trick som spågummor... Det där är nog inte något trick jag är rädd för. Vad är ni för ena? Jag heter gammelsmurfen. Smurfar, då är det ert fel att Gargamel lurade mig. Gargamel? Det borde jag ha förstått. Just det, Gargamel. Jag skulle ge vad som helst för att lära honom en läxa. Nu vet jag hur du kan hämnas på Gargamel och samtidigt hjälpa oss rädda våra smurfar. Vad som helst. Jag går med på vad som helst för att hämnas på den här idioten Gargamel. Här är planen. Först måste fixarsmurfen göra några små ändringar på sin honungsmaskin. Och sen fånga några smurfar och förvandla dem till guld. Hej! En snigel, två sniglar, tre sniglar, fyra, två små smurfar och de kommer att bli dyra. Försvinn, jag är upptagen! Men jag har ju en ny spådom åt dig, Gargamel. Jaså, vad är det för något då? Jag spår att om du äter upp smurfarna kommer du förföljas av deras andar för all framtid. Hinsan, jag tror inte på några andar. Nåja, bara för att vara på den säkra sidan tänker jag ta mig en ny titt på din framtid. Ja, men jag behöver inte få min... Bort från grytan, idiotkatt! Dags att tända brasan, mina små vänner. Jag skulle nog vänta med att koka dem, Gargamel. Jaså, varför det? Kom hit, får du se. Ja, då så. Låt oss få det överstökat. Andar från andra sidan. Låt trollkaren få se sitt öde. Andar från andra sidan. Låt trollkaren få se sitt öde. Vad
händer för någonting? Jag har fått kontakt med din framtid, Gargamel. Se nu djupt in i kristallkulan. Skåda nu, Gargamel. Skåda! För framtiden önskade du smurfar, Gargamel. Gammelsmurfen! Och du ska få dina smurfar. Smurfar kommer att förfölja dig för all framtid. Trampa nu då! Vi ska förfölja dig! Vi ska förfölja dig! Skåda nu din framtid, Gargamel! Andar! Vi ska förfölja dig! Vi ska förfölja dig! Vi ska förfölja dig! Det kommer nog att dröja innan Gargamel försöker äta smurfar igen. Och det kommer nog att dröja innan han vågar lura en spågumma igen. Jag står och undrar. Över vad då? Kan någon verkligen spå framtiden? Ja, jag vet egentligen inte. Hör du, personligen tror jag att vi bara kan drömma om framtiden. Drömma om framtiden? Och vad bra, gammelsmurfen. Och allt kommer att vara underbart i drömmen.